Välkomna till min filosofiska salong, det låter alltid lite högtidligt att få säga det, men det är ju inte så högtidligt med filosofi, det är ju precis det som alla egentligen borde prata om, nämligen existentiella frågor. Åsa Wikfors, professor i teoretisk filosofi, håller du med mig? Ja. ja det är ja. inte så svårt som det <laughs> låter. En del tror att filosofi är sådär ah. oåtkomligt och det är bara sådana alltså, som du och. som får prata både, filosofi. Både och. Det mm. finns ju filosofi som forskning, och ja. det är lika svårt som kemi. som som forskning eller vad som helst. Ja, okay. Men de här existentiella frågorna de, är förstås, de äger vi alla, mm. och de kan vi alla prata om. Och all, mm. Det är en mänsklig förmåga att kunna prata det är, om. Att om reflektera dem. över de här frågorna är en del av vad det, var, vad det är att vara människa. Ja. Ja. Mm. Mm. Eh, och Anna Björklund, som har en podd som heter Della Q. som ja. är mycket både... Omtyckt och omdiskuterad. Ja, det kan man väl säga. Det kan man säga. Mm. Ja. E och Du är också krönikör i Metro. Jag tänkte på, ni, Båda ni två lyssnade ju nu på eh, mitt samtal som jag hade alldeles nyss. Och, eh, frågan här är varför berusar sig människan? Då har du skrivit en krönika eh, mm. som jag studsar inför. Alla mina vänner knarkar. Mm. Det, jag har ju... Två små barn. Och under den tiden som, som jag har fått dem och så, så har det liksom hänt någonting i min bekantskapskrets, eller min generation. lite kanske. Och det är ju att det är så himla vanligt att ta en liten drog då och då. För att, tänker du? Ja, alltså för att känna något, tror jag. Eh, och Det är liksom ett, ett bruk. Det är också väldigt viktigt för dem att det är ett bruk. Just att Det är väldigt stor skillnad på bruk och missbruk. Eh, och att Man gör det kanske någon gång i månaden. Eller så. Men eh, att det är... Eh, det är ändå så fruktansvärt vanligt och det är väldigt eh, liksom, eh, fritt från stigma, också verkar det som. Alla verkar känna liksom, någon som de beundrar som de vet har liksom, kunnat knarka lite nu och då hela sin karriär. Och Det verkar inte vara någon fara. Mm. Eh, så att det, det är just det där som, som Yannick pratade om, att man kommer undan. med det tror jag. Och... Men du, Om man nu ska lyfta det till en mer filosofisk fråga, varför man brusar sig så mm. sa du, för att komma undan... eller Sa du för att känna? För att känna, någonting. känna sa du. För Jag tänker att det är för att inte känna, men du tänker att det är för att känna någonting. Ja, det är kanske det som är skillnaden mellan bruk och missbruk. Jag vet mm. inte, att Om man just vill ha en, en, en groovy sensation <laughs> och liksom eh, få en upplevelse, alltså nästan som en, eh, en konstupplevelse. Det ska bara bryta vardagen på något, sätt, mm. det ska hända nåt. Liksom. Då, eh, det är väl ett sorts bruk som kanske funkar ett tag, i alla fall. Eh, kanske jättelänge, vad vet mm. jag? Men missbruket är kanske det här med att ha någonting att fly ifrån. Mm. Vet inte. Eh, vad tänker du, Åsa Wikfors? Det här är inte en av dina dagliga filosofiska frågor. <laughs> men det har ju funnits i alla kulturer. Jag ska bara... Eh, människan har ju berusat sig med alkohol i ungefär 10 000 år, opium 4 000 år. Eh, och en tidig anledning till att man berusade var att komma närmare Gud. Man har ju använt allt från svampar till eh, ja, alla möjliga typer av droger. Det är ju någonting i det här som människan vill åt, som man inte får annars. Ja, alltså jag, jag tror att det kan vara en kombination av grejer. Helt... Väldigt olika faktorer. som gör. Ibland kan det vara just det när man vill förhöja känslor, då, mm. eller när det gäller den här religiösa extasen. Då, att man man sökte efter någon värld som låg bortom verkligheten- och drogerna hjälpte henne att se den världen. Mm. Och det där fanns ju med Jag menar, man tittar på 60-talet med LSD och så där- så var det liksom mycket prat om att man fick religiösa upplevelser av det. Där höll man ju på med det i psykologin inom universitetet- ja. och testade i forskningssyfte. Man testade på väldigt många olika mm. sätt där. Och det, det är för, för att just få de här alternativa upplevelserna- som man mm. inte kan få från det vanliga livet. Så det kan ju vara ett sätt att söka sig till det. Men sen har det ju, som du säger, det använts för- att komma lika mm, mycket. Mm. Också naturligtvis smärta och, och olycka. och, så där. Så att, och jag tänker med Det här du beskriver nu, som inte jag kände till, då. Det tyckte jag är fascinerande. här. Jag, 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 jag hänger uppenbarligen i fel här då, va? Eller, jag vet inte. Eller ja. så är jag helt naiv. Det brukar de säga att jag är vad det gäller sånt. Men, jag, har inte, jag visste inte att det var det. Men jag, jag tänker att vi lever i en kultur som är väldigt, väldigt fokuserad på den egna njutningen och den egna upplevelsen. Alltså mm. man ger bort julklapp, upplever så ska man ge bort mm. och så här va. Väldigt mm. upplevelseorienterad kultur som är väldigt egocentrisk som handlar om att man liksom uh, så här va? och jag kan man, tänka vad är flyr man från tycker du? Nej jag tror inte att man flyr där så mycket som att, att ja vad är liksom vad ska man göra med livet ju man ska kolla upplevelser för vi har allt det materiella va. Och vi, vi har det liksom bra, vi har föda för dagen och vi har mm. allt det där. Va? Eh, vad kan man lägga till ett liv som är så välfyllt mm. som våra liv i vä västerlandet mm. är då, normalt? Jo, man kan lägga till den där spisade upplevelsen som man inte får annars. Det kan ju handla om att man klättrar upp på ett berg som man som är livsfarligt klättrar upp på. En del är ju, mm. får ju kickar och det. Va? Mm. Men det kan handla om sånt också, tror jag. Va? Att få mm. upplevelser just. Då. Och det, det tycker jag är ett litet problem just nu, att, all, att det är det vi sträva mot så mycket upplevelser. Men Många av de upplevelserna är ju också eh, sociala på något sätt. Att det man egentligen vill ge bort är kanske sällskap när man ger bort ett teaterbesök. Att man ska bara gå och göra någonting ihop. Och så tror jag att det är ganska mycket med drogerna också. Liksom att det är ett sätt att bara umgås. För det är svårt att umgås. Och man behöver någonting som håller ihop en grupp. Jag, jag har tänkt på en annan sak. Att jag kan känna en egen längtan över... I ett väldigt inrutat liv, som ju det blir om man ska leva det här ordentliga livet mm. så finns det en längtan att gå över gränsen ibland fast inom ett ganska tryggt, mm. på ett tryggt sätt. Och då när jag var i Brasilien, i Rio, blev jag inbjuden till en ritual som handlade om candebleu, alltså makumba. Alltså det var liksom från voodoo. Jag mm. var med människor som vi vi skulle kunna varit, vi som satt i publiken och även som gick runt i vita kläder innanför ett staket. Och så satt män där och kvinnor där, och så satt en kvinna och trummade. på trummor. Och Det här verkade ju helt märkligt mm. med våra ögon mätt. Jag såg ju vad som hände. De liksom gick in i trans. Och sen Efteråt så pratade jag med dem. Och så det var otroligt skönt var liksom att göra det här, mm. i den där väldigt trygga, begränsade rutan. Mm. Och då tänkte jag, Har vi det i vårt liv? Ja, Kanske att det är rockkonserter när är sån här nästan blir mm. extatisk stämning. Alkoholen har ju haft en funktionen länge i svensk ja. kultur. Att man yeah. använder den för att släppa lite på... Ja, och någon. bli någon som man kanske vill vara där inne, ja, inte vågar vara. Mm. Men jag tänker på mig själv, alltså, jag har aldrig provat någon drog. Över något slag. Jag tänker, varför är jag så rädd för det? här? Mm. Jag, tror det är för att just, jag, jag gillar inte den, den risken att jag ska inte vara med själv. Nej, på den här Nej, jag gillar inte det. Alltså, Nej. Och det, tror jag, det är lite grann hur man är som... Jag mm. bara råkar vara sån, tror jag. Mm. Mm. Jag skulle inte tycka om att tappa bort det. på något vis. Mm. Nej. Jag vill gärna uppleva saker, men om det blir någon annan som upplever då har jag inget intresse av det. Det ska vara jag. Mm. <laughs> och Jag skulle oroa mig för det. Mm. Att inte du kände igen dig själv. Ja. Mm. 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 Väldigt... Vad tänker du? då? Blir du, är du en av dem som provar och tycker att det är helt okej? Okay? Nej, jag har nog mer ett sånt klassiskt... Komma hem från jobbet och eh, ta ett glas vin vid diskbänken nästan utan att ta av mig skorna. Den typen av liksom, eh, njutningsfullt eh, slappna av-vindrickande, eh, det, det har jag. Ni satt och drack rätt mycket ja. när ni satt och pratade som ni slutade med sen, eller? Ja, ibland håller vi mm. på fortfarande i podden. Alltså. Ja, det gör vi. Eh, och just för att uh, ge hjärnan en liten signal om att nu är det lugnt, nu är det över. Nu kan man äntligen uh, ta det lite lugnt. Och uh, Då behöver man en yttre påverkan, för det kan man inte uppnå annars. Det, man kan uppnå det annars, men det tar kanske lite längre tid. Mm. Det är kanske en lite högre tröskel då. Mm. Um, så att, uh, och det... Jag vet inte hur min lever säger i längden, men i övrigt så är det ganska det <laughs> Men Känner du igen det här att du är rädd för att släppa på kontrollen eller är det det du vill? Men jag är nog... Alltså, eh, jag vet inte om det är en, en, en generationsgrej liksom, men, men det är väldigt fint att släppa på kontrollen eh, i, i eh, min generation. Skulle jag säga. Att det, det är liksom ett tecken på att man är trygg i sig själv eller att mm. man är... Liksom, eh, man är inte rädd för andra människor, man kan liksom närma sig någon främling om man liksom, eh, är på nån eh, liksom nattklubb och så där man egentligen kanske borde vara livrädd för att det är, är mörkt och obehagligt. och massa människor man inte känner. Eh, men då ska man vara som allra mest öppen och allra mest liksom, eh, närmande. Så där. Um, det, det är en liksom statusmarkör nästan, att kunna släppa garden helt. Och, och det gör man med, med hjälp av droger? Ja, det är väl egentligen För det, annars det, är det. Det kanske är ett svenskt problem. Alltså det, där, men det har ju alltid varit lite hippt att släppa på kontrollen på det, det kanske, sättet. Ja, kanske, jag tror inte ja. det är någon generations riktigt. Kanske. Och jag kan tänka på jag ju också i New York i många år. Va? Mm. Aha, det var alltså ja. extremt skönt. För där kan man alltid vara lite så här. det var helt mm. nykter. Mm. <laughs> och det, så det är lite kulturellt betingat mm. det där också. Hur ska vi vara när vi är bara så här? Får vi vara mm. så här gana och som jag mm. tenderar att vara? men jag får vara som mig själv då. Men, men, det är um... kanske är jobbigt att vara svensk. Det kanske, det... Det kanske är jobbet att vara men vi har ju, alltså historiskt har vi ju druckit i Sverige. Vi, har ju varit mm. liksom, vi hade ju och enorma druckit, problem. med ja. Det. Ja, det Halva ju... befolkningen var ju alkoholiserad. Ja, totalt, innan... alltså, så att, och liksom så här. Men det är den väl igen, tror jag. Det var ju därför Systembolaget kom till. och motbokade ja, ja, alltså det, Men då var det ju också för att döva smärta och hunger och bekymmer och liksom hitta ett sätt det var det, men, men jag slogs verkligen av det när jag när jag började studera utomlands först, först. i England och sen kom jag särskilt i USA då, att... att man såg ju aldrig någon som var full på gatan. Nej. Men i Sverige gjorde man ju jämt mm, ja. eh, <laughs> ja, Kanske England lite mer så. Men är ju. Så att det var något med det offentliga eh, supandet. och mm. liksom enorma man bara totalt släppt och kunde göra vad som helst. Så man aldrig såg det fanns mm. Det fanns ju mycket andra droger än i New York. Mm, alltså. mm. Så att det är kanske något kulturellt betingat. Mm. Eh, Bodo skrev om vi nu ska försöka besvara frågan genom honom så skrev han för att inte Känna tidens förfärliga börda som alltså knäcker era skulder och böjer er mot marken. Måste ni berusa er utan uppehåll? Så ja. Det har ju hyllats mycket. Tycker du att graven är för djup, mm. ja, så ta dig då en supp. Det är ju Bellman. Va? Så att, det är den mm. ångesten, att den har en ångestdämpande funktion, det vet vi. Mm. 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 Tillfälligt det. Men Vad ser du framför dig? Att alkoholen kommer bytas ut mot andra droger? Eller? Kompletteras med, tror jag. Mm. Eh, så är det nog. Men och också det eh, som återigen Janik pratade om, att det är just eh, läk Medlen eh, ökar ju också extremt. Mm. Liksom. Och just det att, att få någonting av en doktor så att det känns liksom, ännu mer legitimt och ännu mer liksom, avstigmatiserat, att det faktiskt är medicin för att man har en så speciell personlighet man kanske liksom, eh, har en så speciell begåvningsprofil som man måste liksom, ha, stylta upp på några ställen det är ju också väldigt vanligt. Och det gör man ju med barn också. Liksom. Så att det är ju, mm. Mm. Ja. Ja, men Jag vill komma tillbaka till det där med som med, med liksom... Kravet på att vara enormt lycklig och, och ha någon slags konstant njutningsrus är så högt för, mm. på oss nu. Mm. Men så är ju inte livet. Och då Om man, ja, man går omkring och känner sig så lite halvglad eller deppig eller vad man är för det mesta, då, va? Och då kan man tycka att det är något onormalt med det. Va? Mm. Och Att man därför ja, jag borde bli glad. Mm. Och, var, ja. och så är ju inte livet. Va? Mm. Det är Särskilt inte just nu, kanske. Eller jag vet, det känns som att alla missbruk som ökar har ju på något sätt med internet att göra också. Mm. Alltså det är just så, eh, liksom porrmissbruk, dataspelsmissbruk mm. Mm. eller kanske... ja istället för att eh, gå ut och supa på sina kompisar på stan så, så, så mm. eh, sitter jag hemma och eh, jag vet inte, eh, ta något piller liksom, och scrolla. Det är väldigt... Eh, det är liksom ensamheten i det hela som skapar missbrukare på något sätt. Så att, jag tror inte, ja, Det kanske inte är så njutningsbetonat ändå, alltid utan att mm. det finns liksom en... Tröstande. Bedövande. Ja, precis. Och nej, um, det är inte så alltså att man kommer fram till något utan man bara får ställa <laughs> frågan och undersöka det här. Nu kommer en ny filosofisk fråga, mm. nämligen var slutar jaget? Känn på den en liten stund ni som tittar och så ska vi höra hur diskussionen blir här. Ja, jag ställde alltså frågan var slutar jaget? Och jag har bjudit in Anna Björklund från podden Della Q och Åsa Wikfors, som är professor i teoretisk filosofi. Det här ämnet gillar du. <laughs> ja, Men Det är det väl är ett ju... ämne man sysslar mycket med? Det är ett gammalt ämne mm. inom filosofin. Mm. Eller man kan börja med att ställa frågan vad jaget är, ja. eller om det ens finns. Mm. Så att Det går ju tillbaka ända till antiken. Då. -"...jag tänker, alltså finns jag till." är ju ett berömt ja. Och Det är citat. ju berömt från den franska filosofen Descartes. Då, som mm. sa det där. Han bestämde sig för att tvivla på allt han kunde tvivla på. Det enda han inte kunde tvivla på var att han existerade, åtminstone inte så länge han Tänkte. för mm. när han tänkte, då måste det vara någonting som tänker. Och det här någonting måste vara jaget. Då, va? mm. Mm. och Det är där det börjar bli svårt, då, för frågan är vad då någonting, vad, vad är. det? Mm. Jag menar jag har en massa tankar nu och så, nu. Finns det då någon, någonting inne i mig? Någon liksom som, som upplever allt det här? Då? något subjekt, liksom, som alltid är konstant oavsett vilka upplevelser jag har. och allt Det som finns igenom. Och det, eh, det, var, det fanns ju en sån syn lite grann då, historiskt. På, på har djuret jag? Tänkte jag på? Ja, det beror ju, alltså, Enligt Descartes, absolut inte. De har inte ens en själ. Alltså, han hade ju en väldigt strikt syn på det här med kropp och själ. Och människan består av två substanser, själen och kroppen som på något konstigt sätt samverkar. Då, va? Själen går in via hjärnan och gör att kroppen rör sig. Och kroppen tar in upplevelser och gör att själen upp reagerar på det. Mm. Då, va? Men djuren de hade bara kroppen, de har ingen själ. Så de har absolut inget jag. Då, va? Så i den bemärkelsen inte. Då. Men det där, den synen på att liksom, vi människor består av två substanser en kropp och en själ, en icke -materiell, eller materiell och en icke-materiell substans den har ju filosofer släppt sen ganska länge. Mm. Då, va? Och Man tänker sig att, vi, att också jaget är på något vis fysiskt, eller själen är fysiskt. Mm. Då, och Då kan man ju tänka sig naturligtvis att djur har ett jag också, men sen beror det på vad du menar, då, va? jag menar. att Ett djur är ett upplevande subjekt. Alltså min hund då, den upplever massa saker hela mm. tiden, naturligtvis. På det sättet har den ju ett jag. Men vad min hund inte kan göra, som vi kan göra, då, är ju att reflektera. Alltså det här med som man kallar för självmedvetande, Alltså tänka på de där upplevelserna som man har. Men här, oh, nu känner jag mig väldigt hungrig. Jag undrar om inte jag skulle gå alltså, den här reflektion. Mm. Som, som är så centralt för vad det är att vara ett mänskligt jag då. Mm. Det har ju inte djuren, det har ju inte ens de mest avancerade människorna den här förmågan att tänka på, mm. på upplevelser. Mm. Och tänka abstrakt. Ja, tänka abstrakt har de ju inte heller för att de har inte språket mm. då va? Mm. Det är så intimt kopplat till språket. Så kräver man självmedvetande för att man ska ha ett jag, då har djuren inget jag. Mm. Men kräver man bara upplevelser, då har djuren ett jag. Mm. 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 Så ungefär. Mm. Vad får du för tankar? Jag har varit ganska intresserad av mitt jag och varit en sån som, som äh, håller på väldigt mycket med individen och har liksom, äh, haft det som någon slags intresse att ställa mig utanför gruppen och, och vara den som står bredvid och just äh, tänker på just mina behov. och så där. Äh, Det har jag alltid tyckt var så kul, och sen så äh, var ganska trygg i det. Liksom. Och Sen så... Eh, eh, när jag träffade min man så, eh, och fick mina barn så började jag plötsligt eh, sova så mycket bättre eh, och började liksom eh, må på ett helt annat sätt. <laughs> och insåg att det här med liksom, eh, gruppen och liksom den sociala tryggheten och så. att det är eh, kanske lite mer värt än vad jag hade fattat innan. Och så där. Eh, så att jag tror, eh, jaget är ju också väldigt mycket en, en, liksom, en, en social grej. En, en, liksom en, en, en del i en, ett sammanhang. Det tog mig ganska lång tid att fatta. Mm. Jag tänker om, När vi pratade om droger nu, så brukar man säga att vissa droger som LSD är jagupplösande. upplösande Då har alltid funderat på vad då det betyder. Att man inte har ett jag, att det blir som att man då inte kan förhålla sig med sitt jag till andra människor. Att ingenting betyder någonting. Man kan utsätta andra. Alltså Empatin försvinner om jaget inte är mm. där och styr över rätt och fel. Eller, mm. eh... alltså, ja. nu, är, nu är jag ju fel person att fråga egentligen för jag har ju inte haft den där upplevelserna <laughs> och kan inte så mycket om forskning runt omkring det. Men det är klart att det kan vara jagupplösande på det det finns en typ av jag-upplösning, att man släpper på de där sakerna som är centrala för ens uppfattning om vem man egentligen är. Då, va? Att jag har vissa värderingar och vissa övertygelser och jag beter mig på ett visst sätt. Släpper man på allt det, va? då är det en typ av upplösning av jaget. och Det kan ju naturligtvis droger bidra till. Mm. Men jaget, men det, är inte det beroende av att det finns ett, ett vi och ett andra människor? Alltså det beror på vad du menar med jaget. då va? Det, det är det jag återkommer till hela tiden. Men, men, man kan mena med ett jag kan mena mig som en individ, som du var inne på mm. som en person. Då, va? Som är, som är liksom, med mina upplevelser, mina tankar och min kropp och vad jag gör med det. Liksom. Det, det är en typ av jag. Då. och rent jag menar, vi, det du var inne på är ju helt korrekt. Om man pratar om lycka och välmående så, så vet man ju ett väldigt mm. överdrivet fokus på det egna jaget leder mm. alltid till olycka. Och det bästa <laughs> det sättet att, att bli... bara jag. Ja, men är, Man får ju höra såna här saker som att ah, om du ska bli lycklig, det är som när du flyger på flygplanet, du måste först sätta masken på dig själv och sen på de andra. Mm. Alltså, syrgasmasker Rädda mm. dig själv först. och sen ja, det det är helt Stämmer fel. Nej, men det, är ju helt fel det är när man engagerar sig i andra människor som man mår bättre. Mm. Så Det här överdrivna fokuset, som är kanske lite västerländskt, då, på jaget, och det, egna. Mm. det. det, det är ett problem. Då, va? Um, så I den bemärkelsen är vi, våra jag, väldigt beroende av andra människor för att mm. vi ska må bra. Vi, människan är ju den sociala varelsen. Det är ju vår, största förmåga. Det är på det sättet vi skiljer oss från andra djur. Vi, vårt sätt att överleva är inte att vi är jättestarka, och sådär, utan det är att vi kan, vi kan samarbeta. Mm. Och där har vi ju språket. Det är vår liksom, unika egenskap också. Det behövs för samarbete. Så Det är i det här samarbetet med andra människor som vi mår allra som bäst. För det kanske liksom är. är då man uppfattar sitt jag också på ett annat sätt. Ja, man... Jag tror apropå, för jag har, ju skrivit, det har jag ju faktiskt forskat på det här med självkännedom. Då, va? Om man, det finns ju någon slags myt om det att- nej, nu ska jag dra mig undan och ta reda på- vem jag egentligen är. Mm. Och jag ska åka ut den där mm. bygga en hydde i skogen- och komma tillbaka i tre månader och berätta- för er vem jag är. Det är ju helt fel sätt att lära känna sig själva. Yeah. Man förstår, för att veta vem man är måste man ju handla tillsammans med göra saker med andra mm. människor. Det är så jag upptäcker om jag är modig eller inte. Det upptäcker jag inte om jag sitter i en hydda och funderar mm. på det. Va? Mm. Eller om jag är generös. Eller hur jag, hur liksom, hur, för att lära känna mig själv måste jag handla med andra människor, mm. inte dra mig undan. Mm. Mm. Visst är det även så rent liksom neurologiskt i hjärnan liksom, att, att eh, hjärnan formas liksom hela tiden efter upplevelser och minnen och som alltid nästan har en social liksom innebörd för att vi är så besatta av vilka vi är just i gruppen och sammanhanget. Liksom. Absolut. Det sociala, för liksom hjärnans äh, utveckling, och så där är ju så, helt centralt. Mm. Blicken, det är första lilla barnet lär sig är att liksom mm. följa den andras blick. Och så där, va? Och man har ju sett mycket liksom hur, hur... Om mamman tittar bort när ett barn... Om en mamma, med såna här hemska experiment man ser på spärbarn, När söker, spädbarn söker blicken för mamman och mamman tittar bort tillräckligt länge så blir de helt desperata. Va? Mm. För Vi söker varandra mm. hela tiden. Va? Mm. Och det, Den här sociala äh, interaktionen är helt central i hans utveckling, så visst. Man trodde väl ofta tidigare att, att barn var som blanka ark när de föddes och att, att, man inte, att det inte jaget fanns på något sätt. Så har man ju upptäckt att så var det ju inte. Nej, Nej blank, blanka <laughs> Eller, ark är, är de, de ju bak. inte i alla fall. Om sen Nej. jaget fanns, det beror lite på då, ja, vad man men börjar det och slutar jaget. Det är ju intressant. Det, det börjar ju, alltså den upplevelsen av att man är en annan, en, en, alltså den här självupplevelsen kommer inte omedelbart hos barnet. utan den kommer senare. Förmågan att reflektera. som jag pratade om förut. Den kommer mm. inte förrän 3, 4, 5 ålder. Mm. Alltså det, det, det växer ju fram ett jag mm. genom åren på det sättet. Vad mm. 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 tänker du när man hör barn, att man förstår också när barnet blir så rädd eh, och förstår att man sitter inte ihop med sin mamma utan mamma kan försvinna, lämna, mm. gå? Att det då blir så, Smärtsamt och ofta ser det ut som den här separationsfasen, mm. att man är ett jag. Mm. Jo. Att man behöver eh, mm. fler människor runt sig för att överleva. Verkligen. Det är det man hanterar sen. Sen håller man på med det hela livet. Ja. Men du, det, det positiva med att... Eh, för Du säger att du stod vid sidan om och reflekterade och tittade mm. på andra. Tuggade med och ville inte vara med <laughs> ja. ja. va, va, jag tänker att Det måste göra ha på någonting att du ställde det där vid sidan om. Ja, säkert Liksom en, en, en rädsla att inte passa in i gruppen eller något sånt på, någonstans. Men också att någon vilja att liksom vilja särskilja sig och sånt där. Och just att, att att bygga en så här egen identitet som inte någon annan kan hota. Mm. Förstår du vad jag menar? Mm. För det hör man ju ofta, att, jag vill, att man vill behålla sitt jag mm. och inte bli en i mängden, bli inte sluk, uppslukas. Mm. Och det menar ju du är helt fel, för det är precis där man ja, prövas. Alltså, uppslukas, det är klart man ska... <laughs> man ska behålla sitt jag i någon bemärkelse. Mm. Men om man tror att man ska bli lycklig av att fokusera väldigt mycket på den egna upplevelsen och egna, mm. liksom, det egna, mm. då går det inte så bra. Mm. Men det är klart att man inte ska låta sig uppslukas. Man ska stå för det man tror på. Man ska liksom inte låta sig dras med. Det är ju mm. verkligen viktigt i dessa tider nu när det är liksom plöts massa massrörelser på nätet. Plötsligt skriker alla och springer åt ett håll. och så där, va? Det ska vi naturligtvis mm. inte göra. Så Det, det är någonting annat det där. Men ensidigt fokus på det egna jaget är ingen bra idé. Mm. Mm. Hörrni, jaget är en stor fråga. Det har filosofer sysslat med i alla tider. Ja. Ja, så Det här är bara början. Vi får hoppas att de som tittar fortsätter att fundera. över de här sakerna. Tack för att ni kom. Tack så mycket. Jag vill tala om för er som har tittat inte minst på intervjun jag gjorde innan att se till att söka hjälp om ni behöver det. Det finns hjälp att få för missbruk och också för ångest. Vi lägger ut det på vår Facebook för er, er som behöver. Med det så önskar jag alla en riktigt trevlig helg.